Nu ska jag klippa ut en sån här Comfort Pad 6 mm sula. Jag har då låtit hästen stå på den. Och nu ska jag klippa ut formen på den helt enkelt. Och jag har en sån här sekatör. Det är ingen riktig sekatör, det är nog en trädgårdssax. Den har väldigt bra skär. Så ja, jag ska se om jag kan visa hur jag gör. Det behöver inte vara exakt. Den kommer ändå forma sig efter hoven när jag är klar. Alltså när jag lägger den i skorna sen så kommer ju den forma sig rätt bra. Det är snarare bättre att den är lite för stor för bootsen än att den är för liten. Jag ska lägga dem i de här skorna. All terrain med rem. Och jag gillar all terrain med rem väldigt mycket. Det beror på att all terrain med rem, den ser likadan ut oavsett om den är höger eller vänster. Det här spännet sitter på olika ställen, men det har inte så stor betydelse för funktionen. Så man kan ha dem på vilken höger eller vänster, spelar ingen roll. Vilken som helst. Så tycker jag också att den är väldigt enkel att knäppa. Det går snabbt att knäppa, det är inte så pillrigt. Det är bara att dra i det här spännrimmen helt enkelt på fronten. Och dra åt, och sen så sitter skon fast. Och då sitter det väldigt hårt också om man drar den hårt. Nu ska jag lägga ner den här sulan i skorna. Det är bara 6 mm tjock sula detta. Och det tar inte speciellt stor plats inne i skorna. Dessutom komprimeras den här sulan när hästen står på den. Den komprimeras ganska mycket. Och det betyder att den kommer inte ta speciellt stor plats när väl hästen har plattat till den och tryckt till den. Och i det här fallet så är det lite tajt att få på de här skorna på henne tycker jag. Så jag vill inte lägga i en för tjock sula nu i början. De här är helt nya. Jag tänker att jag kanske ska låta henne gå med skorna i några dagar först. Så de töjer sig. Och sen så sätter jag i en tjockare sula. Så blev det. Nu ska jag sätta på skorna på henne.